Hej och varmt välkomna till dagens lunchevent. Vi ser verkligen fram emot att få spendera den här kommande timmen tillsammans med er och prata lärande. Jag heter Helena Kappen och har äran att få vara värd på dagens event. Jag jobbar som affärsområdeschef på Microsoft, men jag driver även vårt initiativ Skill Up Sweden. Sverige har ju på en väldigt kort tid genomgått en stor digital transformation. Och det medför ju att det faktiskt ställs helt nya krav på kompetenser som behövs på arbetsmarknaden. Det medför också att vi måste tänka till kring hur vi ser på lärande. Vi vet att det kommer att saknas ungefär 70 000 IT-experter på den svenska arbetsmarknaden fram till år 2022. Vi vet också att det finns faktiskt 1 miljon svenskar som kan tänka sig att de vill faktiskt jobba inom tech och IT. Och de säger att ja, jag kan faktiskt tänka mig att spendera upp till ett år på att kompetensutveckla mig för att nå dit. Men ändå så larmas det om kompetensbrist. Och det är därför som vi på Microsoft har startat Skill Up Sweden. Vi vill hjälpa Sverige att stötta hela Sverige i de här frågorna. Och det här eventet idag, det är en del i det. Och med det sagt så vill jag välkomna vår fantastiska moderator Frida Boysen upp på scen. Ja, men supertack Helena. Ja, vad härligt att höra att ni satsar på det här initiativet och på lärande. Det finns ju ingenting bättre, eller hur? Nej, verkligen inte. Nej. Jag tänker när vi ändå har det här Helena, du är ändå Skill Up Sweden-chef. Du måste ju vara grym på det här med att lära sig saker. Vad är ditt bästa tips för alla som vill lära sig? Jag tror det bästa är att det behöver inte vara så svårt, utan mitt bästa tips är faktiskt att avsätta tid i kalendern för lärande. För då blir det av. Ja, men vilket utmärkt tips, och det är precis det ni där hemma har gjort nu. För nu har vi en timme framför oss som kommer att bjuda på just det. Helena, ja, du får slå dig ner och njuta. Hoppas du får lära någonting där då. Det ska jag göra, tack. Tack. Ja, det har ju verkligen varit ett utmanande år som vi hörde Helena säga. Och det har varit ett tufft år för många, men jag tycker inte vi ska se det här som ett förlorat år, utan precis tvärtom. Det här är ju ett år av möjligheter. Ett år när vi alla har fått gått som en intensiv kurs i, inte minst, digitalt lärande. Vem har inte lärt sig allt om videomöten och kanske lite för mycket om kollegornas näsborrar och så vidare. Men visst har vi kommit långt det här året. Egentligen handlar det ju väldigt, väldigt mycket om att våga när man lär sig någonting. Det är ju att göra det där för första gången, ta det där kanske lite läskiga steget. Men vad är det värsta som kan hända? Ja, det är väl att man kanske inte trampar helt rätt då, men då har man i alla fall gått framåt, eller hur? Och då har man just lärt sig någonting. Förr i tiden, då pratade vi mycket om IQ, och kom ihåg, sen kom ju EQ. Nu är det nya Q som alla snackar om, LQ. Hur bra är du egentligen på att söka upp nytt lärande, att utveckla dig själv hela tiden? Jag brukar tänka på det dagliga kunskapsäpplet. Jag älskar verkligen att få till mig någonting nytt varje dag. Och jag försöker också göra som Helena säger, avsätta lite tid och om inte annat i alla fall scrolla igenom mitt LinkedIn-flöde. Där hittar jag alltid fantastiska personer som bjuder på det absolut senaste långt innan det har skrivits artiklar om det eller kommit några vetenskapliga rapporter. Så gör det du med. Jag tänker att du är expert just du som tittar, och just nu så kommer du den närmaste timmen att få så mycket inspiration från ledande experter i vårt land. Dela gärna den kunskapen. Det tycker jag är bland det finaste man kan göra. Då är ju du värde till alla andra där ute. Så dela på LinkedIn eller vilken nu kanal du har att dela på. Gärna under hashtaggen SkillUpSweden. Ja, vad kommer vi att få med oss idag då? Jo, vi kommer att få lära oss av de bästa experterna. Hur gör man för att stå ut i det där videomötet? Vad är det för kompetenser som efterfrågas? Hur kan man som arbetsgivare ta ansvar och skilla upp sin personal på allra bästa sätt? Och hur kan du själv ta nya steg oavsett om du är student eller om du är en 60-åring och känner att ja, men nu är min tid, jag vill bli en sån där late bloomer. Det kommer John Mellqvist att berätta mer om sen hur du lyckas med det. Men nu är jag i alla fall redo att kicka igång dagens program. Hoppas du är det också. Nu kör vi. Ja, mina
mina vänner, för ett år sedan då prisades hon som årets equalizer. Och bara för någon vecka då var det dags igen. Då blev hon utsedd till årets förebild. Nu är hon med oss här idag, Microsofts vd i Sverige, Helene Barnekow. Välkommen. Tack Frida, vad kul att vara här med dig. Ja, verkligen. Detsamma. Berätta Helene, varför är lärande så viktigt för dig och för Microsoft? Mm. Ja, men för Microsoft så ligger lärandet väldigt mycket faktiskt i vad vi handlar om. Vi har ju som syfte att empower every person and organization to achieve more. Och fokus är faktiskt på every. Mm. Att vi alla ska kunna höja, vi ska alla kunna göra mer och få ut mer. Och där i ligger ju digitala verktyg i sig. Och det måste man, då måste man ha betoning på alla om det ska bli ett inkluderande samhälle. Och man måste ha inkludering på alla, eller fokus på alla när man ser att man ska göra den här resan som vi har sett nu under covid-19. Så det börjar faktiskt redan i den grundsyftet faktiskt. Därför så ligger det, tror jag, det ligger igenom hela Microsoft faktiskt. Och jag brinner ju för detta, så för mig personligen så passar ju det här väldigt, väldigt bra att det är sånt fokus. Ja. Och ni gör ju massor av saker, det är ju inte bara det här eventet, utan jag vet ju att ni har en massa digitala utbildningar som ligger uppe för alla som kanske känner nu att men jag vill tagga igång och jag vill kompetensutveckla mig. Vad är det ni har för någonting? Det är ett jättebra tillfälle just nu skulle jag säga. Nej, men en del av detta här då, det finns massor med e-learnings inom Microsoft som vi har jobbat med länge och som våra kunder har fått ta del av. Och vad som hände nu när man såg vad som hände i covid-19, det var ju att arbetslösheten stack iväg på så många ställen. Och många av de arbeten som försvann kommer inte komma tillbaka. Nej. Men det finns en massa nya som kommer upp som vi inte var redo för. Och då satte Microsoft ett mål för att man skulle vara med och reskilla eller upskilla 25 miljoner personer världen runt. Tillsammans med LinkedIn och GitHub. Och vi har ju LinkedIn som kommer prata här senare. Och då satte vi målet i Sverige med att vi skulle vara med och bidra till 150 000 personer. Så det innebär att det finns massor med utbildningar som ligger öppet både på Microsoft Learn och på LinkedIn. Vad är det exempelvis? Kanske någon undrar nu. Man kan göra allt ifrån, om jag tar det jätteenkelt, man kan göra allt ifrån digital marknadsföring till AI for business, till att man kan göra, alltså verkligen ta certifikat och lära sig koda ordentligt, som ett exempel. Så det finns en enorm bredd i detta. Det finns ingen som tittar på det här programmet som inte kan gå in och inte hitta någonting för sig själv i det här. Och det kostar ingenting. Och det kostar ingenting. Det kostar ingenting. Vi har öppnat upp det här totalt, vilket ju är just därför att det här är en sån stor fråga nu i samhället. Och koppla det här till det som Helena började med, att vi saknar i Sverige 70 000 IT-medarbetare i den senaste undersökningen vi gjorde. Det kan ha blivit mer sen dess, men minst 70 000 personer saknar vi. Och det där är en jättefråga, inte bara för IT-branschen. Nej. För de här krävs ju för att vi ska kunna vidareutveckla vår offentliga sektor, för att våra stora bolag ska kunna växa och göra innovation, och för att startups ska kunna få kompetens. Så att det här genomsyrar hela samhället faktiskt. Spännande. Ja, vad ser ni hittills? Vad är det för människor som börjar plugga de här utbildningarna, och vad får ni för respons? Nej, men vi än så länge, nu är det här en mätning som går, tror jag, 2 månader tillbaka i tiden, men då var det 60 000 personer som hade använt någon form av utbildning. Ja. Och som sagt, det är ju väldigt brett, och framförallt om vi tar med LinkedIn, och det kommer du få höra om sen, för där blir man ännu bredare i det. Men jag tror exakt man ska ta sikte på det som vi säkert kommer att beröra här. Att det här är inte en speciell målgrupp. Varken när det gäller förkompetenser inom IT. Handlar inte om ålder. Det handlar om att vi vill bredda den digitala kompetensen. Vare sig det handlar om att man ska kunna klara av att göra sina bankärenden eller använda e-commerce och så vidare. Och vi vill fördjupa de som vill fördjupa, så att vi får mer IT-kompetens. Så man ska inte tänka att det här är nog inget för mig. Jag tror verkligen att det här, att höja digital kompetens, är för alla när man lever 2020. Ja, det låter härligt med den inkluderingstanken, och just att det är demokratiskt, gratis och så vidare. Jag vet ju under det här året på Microsoft så har ju ni också gått kanske lite oväntade vägar i ert lärande. Mm. Jag har tyckt att ni har någon bokklubb exempelvis som ni satsar på. Man tänker såhär, techföretag satsar på bokklubb för att just skilla sin personal. Ja. Berätta om det initiativet. Det var nog lite oväntat. Jag gillar ju det oväntade lärandet också. Ja. När vi hade vårt första booktalk här nu, som var ett nytt initiativ, jag tror det var ungefär en månad sedan, när vi hade Katarina Areskog som intervjuade Carl Bildt om hans senaste bok, Den stora oredans tid. Mm. Det blev otroligt spännande samtal. Mm. Och han pratar ju väldigt brett. Vad är det som händer i vår omvärld? Och hur ser det ut i ett historiskt perspektiv till var är vi på väg? Mm. Och då kan man ju undra, varför gör Microsoft en sån sak? Och för oss är det ju just det här med lärandet. Att
och jag tror att det här är så viktigt. Det finns ingen av oss som befinner oss i ett silo längre. Vi alla en del av en större kontext. Och det som händer i den större kontexten påverkar oss, var vi än jobbar. Men vi har ju också en möjlighet att påverka i de riktningar som vi tycker är sunda när vi förstår kontexten. Och vi hade ett enormt engagemang på det här seminariet. Det var både interna och jättemånga externa som var med. Och det var ju digitalt förstås. Och det var ett enormt engagemang. Och jag tror det är just därför att det är många som vill ta till sig kompetens på det viset. Jag vet ju att du har, apropå oväntat, ett litet speciellt tips på hur du lär dig. Kan du bjuda på det, ja, kanske? Nej, men det här med, om du pratar om det här med oväntade men jag har haft det här ganska länge. Och jag tror att det kanske kommer från att jag har jobbat i techbranschen så länge och att man lätt kan nörda ner sig i vår bransch. Nej, men jag gillar oväntade möten. Jag tar möten som inte har någonting med min dagliga agenda att göra. Den här veckan åt jag lunch till exempel med en fantastisk ung kvinna som driver ett helt engagemang socialt som inte har någonting egentligen med oss att göra. Men jag tar de där mötena för mig är det ett enormt lärande moment och inspiration som jag kopplar till någonting annat ofta så kan connecta the dots. Så jag gillar jättemycket det här oväntade mötet. Det ger ofta mig jättemycket lärande och inspiration. Och sen måste jag passa på att fråga dig apropå lärande. Jag såg på ditt sociala medieflöde häromdagen att du så här ilsknade till lite grann för att du hade läst någon tidningsartikel i Dagens Industri. Ja. Jag vet ju hur du brinner för jämställdhet. Om du vill passa på att folkbilda lite grann. Ja. Det var säkert en massa företagsledare som tittar. Vad skulle du vilja lära dem inom det här området? Lite kort. Ja, men jag ilsknade till för att det var en artikel i Dagens Industri. Jag läste den tidigt i morse eller sent igår, för jag vet inte vilket. Om hur det ser ut på riskkapitalbolagssidan. Där man lyfter två specifika. Där en har 0% kvinnliga vd och den andra har 5,4% kvinnliga vd av sina bolag. Och det är ju en katastrof i sig. Men i förklaringen så säger man att det här är en jätteviktig fråga. Vi har jobbat med den här frågan jättelänge. Mm. Och då ilsnade jag till. Ja. För man kan inte ha jobbat med den här frågan jättelänge och inte hittat en enda kvinna till den här positionen. Jag kan skicka listor med namn på hur de finns. Och då tror jag att det här medvetandet, att faktiskt ha oväntade möten, att gå utanför sin egen ankdam och lära sig att få kontakter, det är ofta det som är nyckeln faktiskt. Och jag tror det också kopplas till den frågan. Ja, spännande. Men apropå det, du har ju varit med och utsett årets tech-tjej. Ja. Ett jättehärligt initiativ. Och jag tänkte att vi faktiskt skulle anropa årets tech-tjej som jag hoppas är med oss från Göteborg nu. Hör du oss och ser du oss nu, Tanja Singh i Göteborg? Ja, men det gör jag. Hej på er. Hej, härligt att se dig. Men grattis, du är ju årets tech-tjej. Hur känns det? Vad betyder det för dig? Tusen tack. Och ja, men det känns helt fantastiskt. Men samtidigt så vill ju den här utmärkelsen belysa just att det fattas så otroligt många kvinnor i techbranschen. Och jag hoppas ju att jag har kunnat inspirera fler, både yngre men även de i min ålder eller äldre, till att tech kan faktiskt vara för allihopa och även dig. Mm. Helen, vad vill du säga till Tanja? Varför tycker du att det är viktigt att lyfta upp årets tech-tjej? Ja, nej, men det här är jätteviktigt och Tanja är ju verkligen en sann förebild. Vi är så glada för allt det du har gjort, Tanja, redan. Nej, men det är verkligen så att anledningen, man skulle kunna tänka sig att vi skulle inte behöva det kanske i 2020, men vi behöver det. Det är bara 29% av IT-medarbetare som är kvinnor i Sverige, vilket ju är en siffra som dessutom har gått ner. Så vi måste, det här är både en affärsfråga, en demokratifråga och en samhällsfråga, att vi lockar fler kvinnor till branschen och vi lockar med mångfald på alla sätt till branschen. Och då behöver man, en av sakerna man behöver, det är förebilder. Och man behöver se att det finns andra som man faktiskt själv skulle vilja jobba med och identifiera sig med som finns där. Och man behöver, tror jag, också höra personer som pratar om det på ett sätt som man känner att ja, men det där låter ju jättekult, det kan jag identifiera mig med. Och det gör Tanja på ett fantastiskt sätt, Tanja, och bidrar jättemycket med det. Härligt att höra, Tanja, va? Ja, verkligen. Alltså, Helen är ju världens största förebild till mig, så jag blev helt starstruck. Ja, vad härligt. Tanja, jag har ju hört rykten på stan här nu. Du går ju och utbildar dig till systemvetare och ska snart ut i arbetslivet. Det måste ha varit ett väldigt speciellt år för dig. Du har studerat på distans, som många som pluggar på universitetet har gjort det här året. Lite kort, har du något bästa tips som du kan dela med dig om hur man lyckas med att plugga på distans och hålla motivationen och fokus och allt det där? Jo, men jag skulle nog vilja säga att man ska försöka använda de digitala verktygen man har. För det är ju med hjälp av dem som vi faktiskt kan nå ut till andra människor i de här tiderna. Och jag tror nog att omringa sig med människor som peppar och motiverar en och
liksom för vidare ens lärande. Och tack och lov så har vi ju bland annat Teams och liknande verktyg som hjälper till med det. Ja, absolut. Och jag har ju hört att det gått ganska bra för dig. Du verkar veta nycklarna till att göra sådana här videosuccé i dina anställningsintervjuer. Har du något lite tips att bjuda på här också, en liten kortis? Mm, absolut. Jag tror nog att när man nu hamnar i en intervjusituation, även om det är på video, att man blir väldigt stressad. Men jag skulle nog vilja säga att det är helt okej att ta de där korta pauserna och typ visa med kroppsspråket att man tänker till här nu för att komma fram till något riktigt bra svar. Men lite åt det hållet nog skulle jag vilja säga. Mm. Ja, vi kommer ju få se mer tips, Tanja. Jag vet att du har träffat 3 personer som vi kommer att få träffa under den här timmen. Där du pumpar dem på deras bästa tips om hur man tar sig fram i den här speciella och väldigt digitala tiden. Så det ser vi fram emot. Stort tack, Tanja, för att du är med oss idag. Vi kommer att se mer av dig i programmet. Tusen tack. Ja, Helene, vad tänker du på här nu när du ser Tanja? Nej, men det är ju så härligt. Det är verkligen både härligt att se och höra Tanja. Mm. Och även hur Tanja har varit så under det här året som vi har sett Tanja så här. Du är så konsekvent och du är så tydlig hur du pratar kring det här. Och jag tror att det är precis det som vi ska ta med oss. Och den andra saken som du är på, Tanja, tror jag, det här med att det är ju lika mycket som vi saknar de fysiska möten, lika mycket så är det här en möjlighet att vara mycket mer inkluderande. Vi har ju många mer på sådana här saker som vi gör här idag än när vi gjorde allting fysiskt. Och det spelar ingen roll var man är någonstans. Så är det. Eller hur? Precis. Och jag vet att du ska rusa iväg till något nytt möte här nu, men innan vi släpper iväg dig, Helene, har du något bästa tips du vill bjuda på till tittarna som säkert vill suga åt sig någonting extra? Men jag skulle säga så här. Efter man har gjort en sån här sak, jag hoppas ni får massor med inspiration av alla de här fantastiska människorna vi ska lyssna på idag. Gör en sak. Bestämmer för att göra en sak som inte ni har gjort tidigare. Och om det är så att ni inte har gjort en e-learning på länge, gå in på LinkedIn eller gå in på Microsoft Learn eller gå in på något universitet och bestämmer för en sak och börja där. Eller om det är det oväntade mötet. Eller om det är men bestämmer för en sak och sen bestämmer efter hur ska mitt lärande se ut då? För om man kan liksom fylla på den här nyfikenhet så tror jag det faktiskt börjar rulla igång. Och det blir en game changer. Underbart, vilket fantastiskt tips. Tack stort, Helene Barnekow, för det. Tack själv, Frida. Tack. Ja, vilket bra tips. Och kanske är det så att vi får med oss ett nytt uppslag på vad den här saken skulle kunna vara. Nu ska vi nämligen då låta Tanja Singh få träffa sin första person. Och han är expert på det nya arbetslivet. Och nu ska han berätta, Henrik Byström, hur man gör succé med sin hemmamiljö. Det jag tror man ska tänka på är att man har en miljö som är tänkt för sin arbete. Liksom. Att om man ska sätta sig och plugga eller om man ska sitta och arbeta så behöver man kunna sitta lite för sig själv eller så. Så att man inte blir störd där man är i sin omgivning. Men också att man kanske varierar sin tillstånd, var man sitter och jobbar någonstans. Att man kanske står någonstans eller att man ibland kanske sätter sig i soffan. Eller så man varierar sin miljö när man är hemma. För annars så blir det lätt att man får ont i ryggen helt enkelt. Det är ju även lätt hänt att man blir distraherad när man jobbar hemifrån. Har du några tips på hur man kan skilja på arbete och fritid? Ja, det här är ju faktiskt en ganska viktig fråga. För vi har sett i datat av hur man använder tjänsterna så har vi sett att folk har lite svårt för att koppla av och koppla på och skilja mellan det här med arbete och fritid. Så att det första jag tänker är att man tar sig tid faktiskt att gå till jobbet eller vad man ska säga. Det vill säga att man kan, men vi har ju inte den där pendlingen idag. Då kan man ta den själv genom att man tar ett varv runt kvarteret före och efter jobbet så att man liksom ställer om mentalt. Och sen så kan man också, för att slippa störmoment runt omkring, så kan man ju faktiskt jobba med att till exempel använda Windows Focus Assist, funktionen i Windows 10 som är under notifieringscentret. Så man kan slå av alla distraktionsmoment när det plingar ifrån mejlen eller från Teams eller vad det kan vara. Så får man en stunds fokustid där man kan vara för sig själv fokuserat. Så det är 2 sådana där saker. Och sen inte minst tycker jag det är viktigt att man jobbar med aktiviteter och aktivitetslistor, vilket man kan göra i To-Do eller i Outlook-apparna. Att man verkligen fokuserar på att få det gjort som man vill få gjort under dagen. Det är så lätt att man annars gör en massa saker, utan man måste ju se till att man får det gjort som man verkligen behöver.
Ja, Tanja Singh, hon står ju precis i början av sin karriär och lär hela tiden. Men vad händer sen när man kommer ut i arbetslivet? Hur gör man då för att uppskilla sig själv? Och vilket ansvar kan arbetsgivaren ta för att uppmuntra sina medarbetare att ständigt utvecklas? Ja, för att få lösningen på det så har vi bjudit hit två av Sveriges absoluta experter på ämnet. Nämligen Maria Nylén, Chief People and Culture Officer på Blocket, och Johanna Bolin Tingvall, Global Head Learning and Development på Spotify. Välkomna. Tack så mycket. Ja, men om vi börjar med dig, Johanna. Jag vet ju att på Spotify så brinner ni verkligen för lärandekulturen. Jag tror inte alla företag ens har en Global Head Learning and Development. Bara det är ju flott. Berätta lite grann. Hur kommer det sig att ni har lyckats med det här att verkligen få in lärandet i er kultur? Vi är ett väldigt ungt företag. Vi har ganska många unga människor också. Det börjar bli lite balans bland annat med mig. Och jag tror... Vi är en lärandekultur väldigt mycket redan från början. För vi finns ju på en marknad och har en produkt som inte har funnits förr. Så det är lite lärande i jobbet, lärande i flowet av jobbet så att säga. Men jag skulle säga att det vi gör för att underlätta för den här kulturen, det är ju att se till att ge de verktyg som chefer och medarbetare behöver för att kunna driva sin egen utveckling. Jag tror också att det är viktigt att det är prioriterat i företaget. Ja. Och hur blir det? Hur viktigt är det att liksom högsta chefen säger att men det här är viktigt? Jag tror att det är jätteviktigt. Vår högsta chef då, Daniel, pratar ju ofta om lärande och hur viktigt det är att företaget växer och att människorna växer, för det går hand i hand. Fin tanke. Ja. Det sista året har ju varit väldigt, väldigt speciellt för oss alla. Jag vet att ni på Blocket, Maria, har ju gjort väldigt spännande satsningar tycker jag. Mm. Både kopplat ihop hjärna och hjärta. Ja, det har vi försökt göra. Ja, kan du berätta lite om det? Nej, men ganska snart så såg vi att jobba hemifrån, utmaningen för oss var att se till att medarbetarna inte fastnade i mötesmaraton som varade från 8 till 5. Mm. Så vi ingick ganska snabbt i så här, men okej, hur ska vi få det här att ske på riktigt? Så att vi förlängde vårt friskvårdsbidrag. Så istället för en timme i veckan så har vi nu då 2,5 timme i veckan. Så vi uppmuntrar alla att komma ut minst 30 minuter varje dag. Att röra på sig, göra någonting som får igång kroppen och hjärnan givetvis. Mm. Härligt. Mm. Ja. Och hur gör ni då? Ni har också gjort en massa spännande grejer senaste året. Ni har ju förstås fått ställa om. Jag vet ju att du kör utbildningar över hela världen. Mm. Och förstås då från fysiskt till... ett virtuellt lärande. Vad har du för tips där att dela med dig av? Hur ställer man om till virtuellt lärande i ett företag? Ja, det är verkligen en handbromsvändning får man ju säga. Ja. Alltså, det går ju. Det man ska tänka på, det är väl att inte ta all klassrumsträning eller workshops in person och bara slänga över det till virtuellt så att det blir en massa PowerPoint-slides och flera timmar. Utan korta ner, mer interaktion. Variation skulle jag säga för att göra det mer tillgängligt. Och sen så tycker jag att ha kvar live-momentet, att du faktiskt har en riktig trainer eller en facilitator där. Och kombinera det med att ha on demand, alltså färdiginspelade digitala trainings också. Lite så att man kan senare passa en själv. Ja, liksom. Precis. Det finns både och. Ja, den där dagen när man bestämmer sig för att verkligen avsätta tid och göra en sak. Ja, Maria, ni har ju en spännande satsning också som jag tyckte lät perfekt. Alltså, någonting med någon digital PT för att för att komma ihåg sitt lärande. Ja, det är riktat mot ledarna framförallt. Ja. Och vi tror ju på att träna ledarskap, det gör man inte genom att åka iväg till en kursgård eller och vara off-site 2 dagar och sen komma tillbaka. Utan det sker i vardagen. Varje dag behöver du träna på ditt ledarskap. Så då har vi haft ett samarbete med en partner där vi har jobbat, där ledarna har fått ha en personlig tränare, en digital app där man ställer in, så här mycket vill jag träna, det är de här ämnena jag vill fokusera på. Det här säger mitt team att jag gör riktigt bra redan nu, men då kanske jag vill bli ännu bättre eller jag vill foka på någonting annat. Så att den där påminner... Vad kan det vara den påminner om? Om vi låtsas att jag är chef hos dig nu, vad är det jag kanske kan behöva bli påmind om? Du kan bli påmind om enkla saker som att
superviktigt att säga god morgon. Ja. Och i en ny digital kontext så har man ju fått anpassa det. Det går inte att skrika ut god morgon i kontoret längre, utan man måste anpassa det till någonting nytt. Ja. Men sen kan det också vara övningar kring hur ger jag feedback i remote och hur gör jag det digitalt och hur anpassar jag mitt ledarskap digitalt. Och hur smart som helst. Vad heter den där appen? Den heter Jomento. Ja, vi delar med oss generöst idag av alla goda tips vi har för lärande. Ja, vad har du mer lärt dig under året som har gått? Vad är det du vill mer lyfta upp som ni har lärt er som har funkat bra på Spotify? Oj, ja, men till en början så var det ju stort fokus på hälsan. Mm. Den fysiska hälsan och den mentala hälsan. Och jag tror inget lärande kan ske om inte det är på plats. Precis. Så vi vill ha väldigt, väldigt mycket krut på förstås den fysiska hälsan. Ja. Men den mentala, där har vi ett team som faktiskt består av ambassadörer, medarbetare ute globalt på olika kontor, som är våra heart and soul-ambassadörer. Mm. Som har lagt mycket krut på att erbjuda support till alla medarbetare kring det mentala. Och vad har du för bra tips där? För jag tror det är otroligt viktigt det du säger. Ja. Att om man inte mår bra i kropp och själ, då klart, då funkar ju inget lärande heller. Nej. Så att ha den första grundklossen där. Hur gör man då? Ett tips för att se att ens kollega mår bra? Eller? Ja, men dels så har det varit att supporta våra chefer i hur de ska leda sina team. Hur leder man team med osäkerhet? Hur öppnar man upp för empati? För det är mycket det handlar om. Sen har vi all möjlig support som meditationsappar, live trainings i meditation eller fysisk träning för den delen. Samtalsstöd, ja, det är allt möjligt. Du har ju hela världen för dina fötter, jag får säga. Det är ju härligt. Hur bra är vi i Sverige, undrar man lite grann, jämfört med de andra? Är det så att kollegorna i USA eller Costa Rica liksom är pepp på att lära sig, eller är vi svenska bättre? Det stannar här, vet du, allt du säger. Så att. Ja, bra. Jag får inte säga något. Nej, men jag tycker att alla är rätt bra på det. Det är så? Ja, jag ser ingen riktig geografisk skillnad där. Ja. Inte i lärande. Nej, okej. Okay, vad har vi för mer bästa tips? Då? Vi vill ju suga musten ur er. Vad säger du? Vad har ni med Jag skulle vilja dela ett tips som vi använder väldigt mycket på Blocket. Det är att göra walk and talks. Så varje gång man ska ha ett möte så rekommenderar vi att man tänker efter. Skulle det här mötet kunna göras gåendes? Kan jag köra det på video eller som ett vanligt klassiskt telefonsamtal? Och det gör med mig är att jag blir väldigt mycket mer närvarande. Jag är fokuserad på mötet som jag är i. Jag blir inte distraherad av pushnotiser eller lockas in i något annat mejl, utan jag är i mötet och blir bättre, får bättre fokus och bättre koncentration. Det låter ju logiskt att man inte blir störd av massa. Det enda som jag blir lite orolig för är, hur gör du för att komma ihåg allt briljant som kommer upp där när du verkligen är helt och fullt där och inte blir störd av alla notiser? Men var antecknar du då? I telefonen. Det gör du. Du antecknar några ord så att du kommer ihåg det. Det är ingen risk där. Jag skickar mejl och Slack och så vidare till mig själv. Ja, underbart. Jaha, och brukar du också köra walk and talks? Eller hur? Ja, absolut, ibland. Ja, jag varvar lite. Det beror lite på vad mina medarbetare vill göra, eller min chef till exempel. Okej, ni två har ju verkligen lyckats otroligt bra med lärandekulturen i era företag. Om det nu är någon som sitter där och tittar att allvarligt talat, vi har slarvat en del. Jag kan säga handen på hjärtat, jag har jobbat på många stora företag. Och ambitionen finns ofta där. Man vill så gärna, man säger att man minsann ska satsa på lärandet. Och så av någon anledning så ibland blir det lite undanskuffat. Mm. Om man nu känner handen på hjärtat att vi är nog en av dem. Vad är det bästa tipset till den som verkligen vill ta steget och äntligen satsa på lärande och utveckling och upskilling för sin personal? Mm. Jag börjar, Maria. Ja, nej, men jag tror att lärande händer ju varje dag. Intensiteten kanske växlar lite, men det här är ju liksom ett mindset. Så det handlar om att göra saker. Lärande kan vara att lära ett helt nytt ämne, någonting som jag aldrig berört innan. Men lärande är också att göra mina egna arbetsuppgifter och processer bättre, smartare, utveckla dem till nästa gång så att man blir bättre kollektivt liksom, i organisationen. Mm. Så bara börja. Och så jag fyller på där, för det där var mitt svar. Och lägga till reflektion, för det är det handlar om. Ja. Lärandet sker ju hela tiden. Mm. Men om man inte får tid att stanna upp och lära av det man har gjort, lära av sina misstag, om man gör det, så blir det inget lärande. Så reflektion. Reflektion, ja, underbart. Jag hoppas att ni som är hemma passar på att reflektera kring vad våra kloka gäster säger här. Stort tack Maria Nylén och tack också Johanna Bolin Tingvall för att ni var med oss idag. Tack.
Ja, som företag kan man ju förstås göra otroligt mycket för att upskilla sin personal. Men sen har vi den här utmaningen med så mycket techkompetens som behövs. Och samtidigt en sån stor grupp av unga människor som står utanför arbetsmarknaden och bara längtar efter att få komma in. Hur kan vi få de här världarna att förenas och få det att gå undan? En person som vet mer än de flesta om det här, det är vår nästa gäst. Och nu är han med oss här. Välkommen Khoshi Hamedi. Tack Frida. Ja, du är så mycket. Du är strategichef på Microsoft, men det är inte riktigt det vi ska prata om nu. Nej. Du är också medgrundare till Salt, och det ska vi komma till. Men så vill jag att du berättar från början. Du är ju också medgrundare till Donja Labs, som ju såldes för, jag vet inte hur mycket stålar, men ett fantastiskt techföretag. Kan du berätta om din resa? Oj, absolut. Vi får ta den korta versionen. Jag började med teknikutveckling genom att jag och min bror, några barndomsvänner för många, många år sedan nu, naivt valde att starta ett företag. Hur gammal var du då? Och det här är 15-16 år sedan. Jaha. Och jag hade ju aldrig hållit på med det. Jag var designarkitektstudent och hade precis slutat studierna. Och vi startade det och kämpade med det i många år. Och jag lärde mig liksom den hårda skolan om teknikbranschen. Det var inom dataspelsindustrin. Och för några år sedan så joinade vi med Microsoft. Och i samma veva som vi gjorde det så ville en av mina närmaste kollegor, Rickard, testa sina vingar att starta ett företag. Och då hade jag både erfarenhet och finansiella muskler att hjälpa till. Mm. Så då startade vi Salt. Och eftersom det är så relevant för det vi ska prata om idag. Ja, vad är Salt? Nu måste du berätta. Ja, alltså tanken med Salt var att vi ville göra något meningsfullt. Och vi trodde att det ska finnas ett snabbare och effektivare sätt att utbilda vem som helst att bli en ingenjör som vi ville jobba med. Mm. Och ingenjör som passar in i ett team så som vi ville. Och så som de flesta techbolag använder. Och vi hade sett det här göras på andra ställen. Men efter att ha fått till ett bra grundteam för att göra det här, då var vi ganska självsäkra att vi kan reda det här. Och då satte vi igång Salt. Men vad var utmaningen då, tyckte du? Varför behövdes det här? Det finns ju utbildningar på universitet och så vidare. De tar ju några år. Absolut, de gör ju det. Och var det som var problemet, eller? Jag tror inte tiden är problemet. Problemet är att lyfta ner alla barriärer så vem som helst vågar ge sig in på det här. Mm. Det är kanske det absolut viktigaste. Om jag skulle förklara vad Salt gör, så om vi tittar på de tre pelarna. Först och främst så erbjuder vi löser helheten för dem. De söker, vi utbildar dem, vi anställer dem inom en väldigt kort tid. Så redan där så tar vi bort hinder för dem att nu ska jag gå en lång utbildning och sen måste jag söka jobb. Vi säger så här, kom till oss, vi reder det här. Och ni lovar utbildning, eller ni lovar ett jobb? Yes. Precis, det är ju fantastiskt. Absolut. Och hur kan ni göra det? Man kan dela upp det i tre bitar, så kan jag prata lite om det. Första biten är, hur får vi tag på folk? Och vi går ut på till exempel i Stockholm i tunnelbanan och säger, sök till oss. Och vem som helst får söka. Det finns inga som helst krav på utbildning eller något som helst. Folk söker och de genomgår en rigorös, lite secret sauce antagningsperiod. Av de som vi väljer ut ur den här gruppen utbildar vi nästa steg. Utbildar vi. Och utbildningen är väldigt specifik. Den är tungt vägd mot grupparbete, mobbprogrammering, hur man funkar i en riktig dev-miljö. Så redan dag ett slänger vi in dem i en riktig dev-miljö. Vi har grymma lärare och Marcus, våran head, han har jobbat så många år så han vet vad en utvecklare ska vara. Så man får liksom testa på lite grann hur det är där ute på arbetsplatserna. Absolut, direkt. Absolut, från dag ett. Så på tre månader så utbildar vi dem och efter det så kan vilket bolag som helst anställa dem
från oss i 12 månader och sen så får de flyga själva. Och vi har hållit på i 1,5 år och vi har redan fått ut 250. Wow, det är fantastiskt. Som är ute och jobbar. Ja, det är väldigt kul. Vi har ju lärt oss fantastiskt mycket självklart under den här tiden och vi ändrar hela tiden på sättet vi jobbar. Kan du lyfta upp några exempel på människor som har gått den här utbildningen? Oja, vi har så många fina historier, men om jag ska ta en till exempel. Vi har en kille som heter Aymaz. Han jobbade i Syrien. Han är syrian. Han jobbade där i FNs flyktingsorgan som maskintekniker. Och han skulle bli rekryterad då in i kriget. Så han valde att fly hit till Sverige. Några månader efter han kom hit så såg han våran annons på tunnelbanan och sökte. Och han gick igenom våra intervjuprocesser och kom in. Idag så jobbar han som ingenjör. Och jag tror, om jag tittar tillbaka på han som individ, så tror jag att det var framförallt hans problemlösningsskills. Antagligen från det han lärde sig som maskintekniker som gjorde att han verkligen kunde ta till sig det vi lärde ut. Och där han jobbar idag på NetEnt så är de jättenöjda med honom. Så det är ett exempel, det finns många, många fler. Men just det här att få in människor som kanske upplever att man är i ett utanförskap i Sverige, kanske att språket är en barriär, man inte har kontaktytor. Känns det extra viktigt för dig? Ja, absolut. Herregud. Jag är själv, mina föräldrar kom hit på 80-talet som flyktingar och död. Då såg det väldigt annorlunda ut. Och, jag vet att det är så fruktansvärt viktigt att när man kommer till ett nytt samhälle att känna att man är del av den. Och man tittar på utanförskap så tror jag det viktigaste och kanske någonting som alla människor borde tänka på att majoriteten, den stora majoriteten av människor vill göra något vettigt och betyder liksom att de bidrar till det kollektiva. Och så fort människor får den chansen och man uppmuntrar det, då tror jag att det kommer bli bra för oss alla. Mm. En annan väldigt kul grej som vi i början verkligen hade fokus på var okej, vi måste få in mer tjejer i techmiljöer. Vi har ju själva jobbat liksom där i många år. Så vi började titta på det. Men snabbt visade det sig att vår metod löste det av sig självt. Om man tittar på... Jag vet inte, jag har funderat mycket på det. Alltså, ja, för det här måste ju fler lära av, menar jag. För ja, det här har ju verkligen varit en utmaning så länge med techbranschen. Jag kunde säga liksom, här är receptet. Ja, så här gör det. Men jag tror det beror på att vi tar ner de här barriärerna och att folk vågar söka och att vi tar in liksom, vi har en span på salt från PhD-studenter som vill reskilla sig och bli programmerare till folk som har suttit arbetslösa i flera år. Mm. Så det finns liksom ingen som helst, men om man tittar på till exempel sista kullen här i Stockholm nu så har vi faktiskt över 50% tjejer som kommer att vara i den kullen. Och vi har legat ungefär strax över 40% hela tiden. Och det är helt organiskt. Vi har inte gjort något annat än att bara säga välkommen. Mm. Vi har tittat efter det vi söker oss människor. Det vill säga förmågan att jobba i grupp. Mm. Förmågan problemlösning. Och hittills har det rätt sig själv. Och det tycker vi är självklart väldigt, väldigt roligt. Ja, det är ju helt otroligt. Ja. Men avslutningsvis då, om du vill skicka med några goda tips. Nu sa du att det är svårt att ge ett recept på 2 sekunder. Men det är så viktiga saker du brinner för. Hur ska man lyckas med det här med inkludering, jämställdhet? Hur svårt ska det vara? Först och främst ska det inte vara svårt. Jag tror att det är någonting som är... Det är som en organism. Om det börjar liksom funka på ett ställe så kommer det växa, som Helene var inne på. Om man kan bidra... Om 5 tjejer är där ute och jobbar så kommer 10 tjejer att bli inspirerade av det och sen är det liksom, kommer det att lösa sig. Jag tror att man får inte liksom blockera sig. Det jag tror är viktigt för alla där ute som vill till exempel bli programmerare är nyfikenhet. Testa saker. Spela dataspel. Mm. Om ni till exempel har yngre barn skulle jag rekommendera att spela Minecraft Code till exempel. Det är ett fantastiskt tidigt sätt att börja. Min närmaste kollega i Donia Labs, han var självlärd programmerare och utan han hade jag inte lyckats med någonting här i livet.
Vilka fantastiska ord. Och nu vet jag att min son och dotter är hemma, kommer bli överförtjusta när jag säger det är bara frilejd, spela på med dataspel. Det har min son Korsi Hamedi sagt. Och han vet vad han snackar om. Stort tack för att du kom hit och delade med dig. Och tack för allt det arbete du gör med Salt. Tack så jättemycket. Ja. Ja, det här har ju verkligen varit ett utmanande år och många står i arbetslöshet. Vi har en rekordhög arbetslöshet och många längtar förstås efter att få ett nytt jobb. Hur gör man för att få det där nästa jobbet och vilka kompetenser ska man uppskilla sig med? Och vad är det egentligen arbetsgivarna letar efter där ute? Ja, med oss för att få svar på de här frågorna har vi LinkedIns Sverigechef Sean Hedayat och Adecco Groups försäljningschef Roken Siljin. Välkomna båda två. Tackar. Mm. Ja, och vi börjar med dig, Sean. Du har ju koll på LinkedIn så att säga. Hur gör man? Säg att jag vill ha ett nytt jobb. Mm. Vad tycker du jag ska göra för att stå ut och verkligen få det? Mm. Jag tror en sak som är väldigt viktig, som du sa, det är en väldigt svår period och det finns olika anledningar varför man har blivit arbetslös. Så jag tror först och främst skulle jag nog fundera lite ut och se vad är det största anledningen att jag har förlorat mitt jobb. Mm. Är det ett jobb som kanske kommer tillbaka inom väldigt snar framtid, så det är bara tillfälligt? Eller är det så att min roll eller IKs roll har påverkats väldigt, väldigt stort? Som ett exempel är ju att vi har ju gått över en dag att handla allting istället för i butiker online. Och då kanske den förändringen är inte bara tillfälligt utan det kommer fortsätta. Så vissa trender har ju accelererats i form av det. Så jag har tre tips som jag skulle vilja ge. Sure. Det ena är att matcha dina kompetenser med de kompetenserna som behövs för det jobbet du efterfrågar. Vissa har du från din yrkesliv, andra har du kanske från ditt privata liv, men också våga bredda så att man kanske tittar på sin egen kompetens och säger vad är det med styrkorna jag har och vad är det för eventuella yrkesroller som matchar in i det. Mm. Och för att underlätta det så har vi ganska nyligen släppt en betaversion av ett verktyg som hjälper våra medlemmar att matcha sina kompetenser med andra yrkesroller än vad de har idag. För att få helt enkelt tips på vad är det för andra roller jag kan jobba med men också vilka eventuella kompetenser jag kan utveckla. Mm. Det är supersmart. Så att det är liksom någonting som matchar ihop vad jag har med mig och så vad jag snabbt kan komplettera med för att bli extra anställningsbar. Precis. Ja. Och sen andra tipset är att då man vill kompetensutveckla så handlar det om att både kompetensutveckla de hårda kompetenserna som är mer kanske kopplade till kanske digitala eller läroböcker eller online och så vidare. Och sen är de mjuka färdigheterna är väldigt viktiga också. Mm. Och där har ju som Elen nämnde liksom Microsoft och LinkedIn har analyserat de 10 kanske mest växande och mest eftertraktade rollerna och släppt ut då gratis tillgängligheten till över flera tusen digitala kurser som kan hjälpa de arbetslösa att kunna ta sig an nya kompetenser. Är det några du kan bara flagga för lite grann om någon bara sitter och hoppar där av otålighet och vill gå in och kolla nu? Är det något du kan slänga ur dig sådär? Nej, men absolut. Jag menar, givetvis så är det ju väldigt mycket kopplat mot digitala roller som mjukvaruutveckling men också även projektledning, säljkurser, ledarskapskurser och så vidare. Mm. Och så var det en tredje grej då? Precis, och det är kanske en av de absolut viktigaste i form av att just sökandet och det är att använda sitt professionella nätverk. Mm. Vi ser från vår data idag att om man vill söka sig till ett företag så har man 3 gånger större chans att få ett jobb om man känner någon vid det företaget och 4 gånger större chans om man använder sitt nätverk. Mm. Så det lönar sig att nätverka. Mm. Jag ska ställa en fråga till dig som LinkedIn-chef också, för den frågan har jag fått lite grann som sociala medieexpert. Folk har frågat mig, ska man ha den där gröna ringen på som visar att man är extra anställningsbar eller inte? Och jag vill minnas att jag läste någon artikel på LinkedIn att det faktiskt var så att man hade en större sannolikhet och chans att bli anställd. Det har ju varit lite så här pinsamt kanske, jag vet inte vad det är för någonting som gör att folk inte vill ha den där gröna ringen på. Mm. Grön ring eller inte, ja eller nej? Mm.
Absolut, och jag tror att det finns en stor anledning. Vi har gjort en ganska nyligen en undersökning. Det råder en stor stigma över att vara arbetslös. Och över 76% av de arbetssökande i Sverige tycker så. Mm. Men samtidigt, och det gör väldigt ont att folk som behöver hjälp ska även till och med känna en stigma över det. Och där tror jag att vi har en jättejobb allihopa att försöka jobba och uppmuntra för att få bort det. Mm. För det visar nämligen att de som har haft den här loggon och öppet då för sitt nätverk visar att man behöver hjälp om man söker efter arbete aktivt, får 40% fler meddelanden från rekryterare och får 20% mer kontakt med sitt eget nätverk. Mm. Och det visar ju att det faktiskt lönar sig. Okay. Sen finns det ju en annan möjlighet att kunna på ett dolt sätt signalera för rekryterare att man är öppen för möjligheter. Just det. Men här måste jag fråga dig, Roken. Du är ju ändå expert på det här, vad arbetsgivare vill ha. Vad säger du? Kan man vara öppen med att man inte har ett arbete just nu? Vad händer på den fronten det här senaste året? För att börja säga att absolut, därför att det är mer fokus på att du tittar och berättar lite grann så här, varför är du utan jobb, vad beror det på, vad har du för ambitioner framöver. Men vi ser också att det kommer en mycket, mycket, mycket större fokus på personlighets, de personliga egenskaperna. Mm. Vi lever i ett land där vi är lite bortskämda med att de flesta har någon form av utbildning, kan tillgodogöra sig utbildning. Men om det är någonting som den här pandemin också har visat, förutom den digitala kompetensen, är att saker och ting händer så snabbt och hela ens verksamhet ställs om till någonting som är helt oväntat. Så att det finns ett massivt fokus på de personliga testerna. Mm. Och det gäller inte bara när man rekryterar helt nya människor, utan det gäller även när man som företag också planerar sin successionsplanering internt. Mm. Man tittar på saker som hur har den här personen för förmåga för att ta till sig kunskap? Vad har den här personen för förmåga att utbilda andra? Problemlösningsorientering, analytisk förmåga, självledarskap och liknande. Mm. Så. Spännande. Jag tänker att vi ska prata mer om det här med personligheten och hur viktig den är. Roken har något otroligt viktigt som hon nog vill berätta ännu mer om. Men innan vi fördjupar oss i det så tänkte jag att vi skulle låta vår Tanja Singh, årets tech-tjej, haffa Paula Björnstjärna, en av dina kollegor, Sean, som är ju expert på LinkedIn. Hur gör man egentligen om man vill göra succé med sin profil på LinkedIn? Ja, men först och främst så tror jag man ska tänka att man ska göra det så enkelt som möjligt för besökaren till sin profil att få en uppfattning om vem du är. Och här vill jag verkligen slå ett slag för din profilbild. Tänk på att ta en professionell tagen bild där du tittar rakt in i ögonen och ser presentabel ut. Sen är mitt andra tips att lägga lite fokus på sammanfattningen. Som egentligen är en introduktion till dig, vad du kan och kanske också vad du vill framåt. Ett annat tips är att lista dina erfarenheter. Så egentligen titta på de roller, olika roller som du har haft tidigare. Och viktigt här att du även får med vad du har åstadkommit när du har haft de här rollerna. Sen ett sista tips, att lista dina färdigheter, dina så kallade skills. För det ger den som besöker också en snabb överblick över vad du är bra på. Har du några tips på hur man kan få uttryck för sin personlighet i sin profil? Ja, men jag tror man ska fundera lite grann på vad är din personliga pitch? Och låta den komma fram som en del av sammanfattningen. Och fundera här också på vad är dina värderingar? Vad är dina drömmar? Vad är dina ambitioner? Och låt dem komma ut och liksom balansera sammanfattningen om dig. Har du några tips på hur man bäst kan nå ut till så många som möjligt med sin LinkedIn-profil? Ja, men det enkla svaret här är ju att vara aktiv. Så det bästa tipset att både bygga sin LinkedIn-profil och bygga sitt nätverk är ju att hålla kontakt med sitt nätverk och bygga vidare på det. Och det gör man ganska snabbt genom att dela kunskap. Så lajka, dela artiklar. Man kan också följa företag eller andra kända profiler och dela vidare den kunskapen som den delar. Och
Sen är det viktigt också att säga att nya kontakter finns närmare än du tror. Så någon som känner någon som känner någon som kan hjälpa dig. Och här ska man inte vara rädd för att faktiskt be om den där varma introduktionen eller rekommendationen. Ja, tack för de tipsen. Ovärderligt förstås. Fick nog med mig ett annat också, Roken. Vad skulle du vilja lägga till mer än att ha den här riktigt uppdaterade, fräscha profilen på LinkedIn? Vad kan man mer göra för att se över sin egen employability och så vidare? Det är ansvaret. Det är så. Den här snabba omställningen har visat att vi behöver människor som klarar av att ställa om. Vi behöver människor som kan utbilda sig och så vidare. Att de mjuka kompetenserna som Jean har nämnt. Mm. Och det är ett viktigt verktyg att använda de personlighetstester som vi gör. Och jag tycker att man som individ ska betrakta de mjuka kompetenserna på samma sätt som de hard skills. Mm. Det vill säga systematiskt faktiskt identifiera dina styrkor, när är mina styrkor en svaghet, i vilket sammanhang kommer de fram, hur bidrar jag till att bygga andra och så vidare. Så att det handlar, jag tycker också att man ska tänka på att inte vara rädd för de här personlighetstesterna, för att det är många som känner sig obekväma. Och det är inte egentligen resultatet i sig som är helt avgörande, utan resultatet är en väldigt snygg, elegant intervjuguide som du och rekryteraren har, så att ni kan titta på hur du kan återkoppla vad är det för styrkor du ser, i vilka sammanhang funkar det här för dig och så vidare. Mm. Så att ja. Du behöver också titta på narrativet kring hur du återkopplar kring testerna. Narrativet, nu får du förklara så att alla hänger med här. Ja, men det handlar om att också säga, kan jag förklara, om jag säger att ja, men min styrka är att leda andra personer. Mm. Har jag substans för det? Kan jag hitta case? Finns det projekt som jag har varit med? Finns det tydliga resultat? Men också ha självinsikt att också säga att jag är väldigt bra på att utbilda exempelvis i fysiskt forum. Mm. Men mina utmaningar är att behöva utbilda nu till exempel i en digital kontext. Mm. Så att det finns aldrig att resultatet resultatet står aldrig för sig själv, utan Nej. Det är verkligen hur du klarar av att återkoppla och förklara. Så fyll på. Om man säger att man har ett stort hjärta, då kan det vara bra att verkligen kunna visa det då, med att engagera sig i en frivillig organisation eller så vidare. Fylla på sitt narrativ. Fylla på. Jobba på samma sätt som med hard skills, systematiskt. Vad är det jag behöver bygga på? Sean, har du något sista tips som du också vill slänga in till den som verkligen längtar ihjäl sig efter ett nytt jobb och vill göra vad som helst för att sticka ut? Jag tror mitt absolut största tips skulle vara att även om det kan kännas väldigt, väldigt svårt att se det som verkligen som en möjlighet och att kunna utveckla nya kompetenser, kanske till och med leta efter andra typer av yrkesroller. Det kan vara så att man faktiskt ändrar sitt liv med genom ett sånt steg. Så se det positivt, och det finns mycket hjälp att få. Och Roken, har du något sista tips också? Ja, absolut. Jag vill passa på att säga för alla som är nyutexaminerade att just nu ser vi också en stor utveckling där det är fler och fler företag som tänker den breda talangpoolen. Så att man tittar inte bara på de medarbetarna som man har, utan man tar väldigt oftare in personer på konsultuppdrag, interimsuppdrag, projektuppdrag. Tittar vi på USA så svarar 15% av storföretagen 2017 att man gjorde det, och motsvarande siffra under 2022 förväntas vara över 50%. Och det här är tips, därför att jag vill verkligen också säga att det är otroligt meriterande i den här reskilling-eran, learning-eran, att också få den här branschförflyttningen. Hur fungerar det i andra branscher? Hur löser man det? Och så vidare. Så ett tips till nyutexaminerade, det är verkligen titta på IT-konsultbolag, bemanningsbolag, rekryteringsbolag naturligtvis, men också många som nu har blivit varslade med många års erfarenhet, mycket ledarskap och liknande. Titta på interimsuppdragen. Det händer så otroligt mycket, och företag tar in det här framöver också som ett sätt att hela tiden säkerställa att det kommer in ny kompetens som lär den egna medarbetarkåren. Så det blir andra sätt som de gör det på också. Vilket bra tips. Supertack båda två. Tack Roken och tack Sean för att ni kom hit och delade med er. Ja, nu ska vi gå vidare till Tanja Singh som på nytt har huggit en expert som vet allt om hur man gör för att stå ut när det gäller att hugga det där jobbet och göra riktig videointervjusuccé. Över till dig, Tanja. Vi kan börja med att tekniken är viktig. Var noggrann med att den fungerar.
testkör de olika funktionerna i verktyget och att du känner dig säker på att det fungerar. Och sen skulle jag också vilja nämna det här med att se till att man har datorn i ögonhöjd. Ta hjälp av en trave böcker eller en kartong så ger du dig själv ett trevligare perspektiv än om du står och tittar ner i kameran. Ljuset tycker jag också är viktigt, det ska komma framifrån. Och helst ett naturligt ljus, gärna från ett fönster i dagsljus. Kan vara svårt vid denna årstiden så ta gärna hjälp av en lampa i så fall. Och undvik framförallt att placera dig med ett fönster bakom dig. Det kommer att göra att du hamnar i motljus. Och den som är på andra sidan kameran kan ha svårt att se dig. Tänk också på när det gäller bakgrunden att less is more. Du vill att fokus ska ligga på dig under själva intervjun. Så styla lite i bakgrunden och se till att allt onödigt försvinner så att miljön känns proper och ordningsam. Om du känner dig nervös, stå upp. Det är ett bra tips. Det är en power boost. Stå gärna med fötterna parallellt, bredvid varandra, rakt fram. Det här kan få nervositeten att släppa. Och tänk naturligtvis då också på att rigga datorn och kameran så att du får det i rätt höjd. Mm. Det här var då jättebra tips på vad vi kan göra inför en intervju. Men kan tänka, vad behöver man tänka på under intervjuns gång? Ja, då är det ju framförallt att en skillnad är ju att under en digital intervju så är det ju viktigt att du förmedlar någon form av ögonkontakt med den andra personen. Och det får man genom att titta på den gröna pricken bredvid kameran. Så fokusera på den och förmedla den här känslan av att du tittar den personen i ögonen. När vi tittar en annan person i ögonen så utsöndras ett välbefinnande hormon som kallas oxytocin. Och det är extra viktigt vid en intervju och naturligtvis vid en digital intervju som detta när kroppsspråket som förstärker och förmedlar känslor är svårare att använda sig av. Ja, hur gör man om man är 60 plus och känner att det bara spritter i kroppen av att få utvecklas och lära mer? Man vill bara hoppa på ett nytt jobb. Får man verkligen göra det? Ja, absolut. Och en som vet allt om hur man lyckas med det, ja, det är vår nästa gäst som säger att det är våras för late bloomern. Ja, det här ser jag verkligen fram emot. Det är också vår sista gäst för idag. PR-guron och nykläckta författaren John Mellqvist. Välkommen. Tack så mycket. Kul att vara här. Ja, men verkligen kul att ha det här. Du, John, du har skrivit den här boken Välj din ålder. Mm. Vad menar du med det? Nej, men jag tycker att det är dags att stämma lite i bäcken. Jag tycker så här, att vi lever i ett väldigt åldersfixerat land i en väldigt åldersfixerad tid, inte minst nu i coronamiljön. Och jag kunde inte förutse den såklart, det kunde ju ingen. Men däremot så har jag jobbat ganska intensivt med åldersfrågor under några år och landat i det här att alltså, ju mer man läser på om åldrande och ju mer man läser på om ålder överhuvudtaget och ju mer man faktiskt lär känna människor på djupet så inser man ju att en del människor har ju varit äldre människor ända sedan de var väldigt små och en del har varit och en del är ju liksom blir aldrig stora. Nej. Det är ett perspektiv som jag tycker att titeln speglar, det vill säga att vi är alla, det finns både young elders och old souls så att säga. Vilken är du? Jag är nog en old soul. Ja. Jag har nog alltid varit lite lillgammal. Och, ja. Och jag känner först nu att jag börjar växa i kostymen. Och det tror jag, liksom, det finns ju så många exempel. Så det vill jag lyfta fram. Men också det här faktiskt att bli vän med den ålder man är här och nu. Och inte liksom snegla för mycket bakåt. Och inte vara rädd för det som kommer framåt. Ja. Utan att faktiskt välja den ålder man är här och nu. Och jag tror att du har sagt någon gång, förlåt att jag avbryter, men jag tror du har sagt någon gång att Sverige är så där världens mest åldersfixerade land. Att vi kanske inte är så bra på att låta folk välja sin ålder, utan vi bara ser den där siffran och sen är det liksom kört att nej, det är klart vi inte kan rekrytera någon som är 60 plus. Mm. Är det så? Ja, jag brukar säga att det är svårt att bevisa, svårt att motbevisa. För det är väldigt, vi har alla förutsättningar. Vi har personnummersystemet, vi har ålderssiffrorna i media som alltid ska med som snuttefilt. Vi har det här, liksom, överhuvudtaget att vi är ganska dåliga på att umgås över generationsgränser jämfört med andra länder. Det är bara att åka till Italien eller till Asien, eller bara, det är inte så bara nu. Men om man tittar på de länderna så har ju de en helt annan kultur när det gäller just
generationsblandning. Och det, det här är något som jag tror man måste jobba fram. Man måste lyfta upp det för att få en bättre förståelse. Och det är väl lite grann det också som jag vill få till. Och visst är det så att du ser positiva trender i samhället? Har du något exempel du kan lyfta upp? Någon person som har rekryterats på senaste tiden? Häromdagen bara så var ju Rosemarie Hertzman till exempel, som är presschef på Spendrups. Hon fick sitt jobb när hon var 66 och jobbar nu. Hon är 70 och är väldigt uppskattad och skicklig på det hon gör. Jag tycker också det är lite intressant för att man förväntar sig ofta att i stressiga miljöer till exempel så förväntar man sig att det ska vara unga, snabba, digitala människor. Men i själva verket så är det kanske precis motsatt. Man behöver någon som är lugn och har trygghet och erfarenhet och kan liksom ta emot, absorbera all den här stressen snarare och liksom projicera ett lugn på organisationen. Jag tycker hon är ett väldigt bra exempel på det, så henne lyfter jag gärna. Men det finns ju så många såklart. Ja. Varför tror du det är skillnad mellan, jag tänker USA där vi precis haft ett presidentval där vi har haft två herrar som ändå är ju lite äldre. I Sverige tänker jag, hade det ens varit möjligt att haft två så understigna personer? Ja, det där är en väldigt intressant fråga. Jag intervjuar faktiskt Hans Dahlgren, vår äldsta minister, om det i boken, vår EU-minister. Och det finns inget rakt svar på den frågan. Inte ens han kan svara exakt varför det är så, men han kan ju konstatera att senatorer i USA är ju bra bit över 80 och jag har själv funderat ganska mycket över det där och landat i att dels så är ju politiken i Sverige har blivit lite mer av karriäryrke. Det är en förklaring. Sen skulle jag säga att vi har också en annan syn på alltså hur man rör sig i politiken. I USA, för att komma i fråga ens för de här högsta rollerna, så ska man ha passerat så många nålsögon. Alltså Kamala Harris är ju närmast en ungdom i sammanhanget, därför att det är så mycket som ska liksom bockas av. Ja. Så att det är en annan, och sen har man, jag tror också att den här pensionsnormen som man har i Sverige som är väldigt stark kring 65. De flesta svarar ju på frågan när förväntas man gå i pension, då svarar de faktiskt någonstans där 65-70 någonstans. Medan i USA så har man inget sånt naturligt tak. Och det gör ju också att människor liksom, en del jobbar ju på för att de måste, men också faktiskt för att det finns en liksom, det finns ingen naturlig så där nu ska du kliva av, utan man kör på så länge man kan och vill och orkar. Mm. Om man nu är en arbetsgivare som kan känna lite dåligt samvete när man tänker efter och tänker att ja, vi har nog kanske varit lite ålderistiska och liksom tagit bort folk helt enkelt ur rekryteringsprocesser för att vi har stirrat oss blinda på den där siffran. Har du något tips till arbetsgivare? Hur kan man tänka för att komma förbi det och bli lite mer inkluderande? Ja, det som brukar stå på frukostflingorna där. Det är aldrig för sent att börja med en bra vana. Men att man kan ju faktiskt börja med små steg. Man kan börja med att vara mer inkluderande i sina formuleringar till exempel. Hur gör man det? Ja, men bara den där lilla raden att vi ser positivt på sökande eller talanger i alla åldrar. Mm. Bara den lilla raden gör ju faktiskt att många fler människor kommer ju faktiskt våga söka sig till företaget som annars hade liksom diskvalificerat sig själva i förväg, vilket är ju tråkigt. Ja, verkligen. Och sen kan man ju också bara det här att man visar att man satsar på sin äldre kader av människor i organisationen. Det gör ju också att de yngre tar intryck av det. Mm. Och istället för att hoppa vidare, vilket de gärna gör annars, så stannar de faktiskt kvar därför att de ser att det är lättare att liksom utvecklas här. Och här finns ju fler möjligheter. Just det. Och om man nu är en person som sitter där och tittar på den här sändningen och känner bara, men jag är en late bloomer, jag vill vara en late bloomer. Mm. Vad har du för bästa tips till den personen? Egentligen så är det samma sak där, att börja i det lilla. Alltså, någon klok person har ju sagt att det man gör varje dag, det förändrar dig, så att säga. Om du börjar med någonting litet, en liten tilt på något sätt och håller fast vid den över tid, då kommer du att bli en lite annan individ lite längre fram. Och om du då gör det med någonting som du verkligen känner någon slags passion eller intresse för, så kan du istället fasa ut det som du tycker är mindre roligt och fasa in det du tycker är mer givande och sådär. Och det, jag tror att det är den typen av skiften vi kommer se mer och mer. Därför att vi kommer att bli mer och mer, alltså vi blir mer och mer generalister, vi blir mer och mer diversarbetare och vi kommer att de här fasningarna kommer att ske ganska ofta. Men du John, hur länge kommer du jobba själv då? Det är en bra fråga. Som jag känner här och nu så kommer jag hålla på så länge jag kan, vill och orkar. Och det är väl det som är det bästa svaret, tror jag. Men så länge man kan göra någon typ av nytta så tror jag att man kommer att fortsätta vara aktiv i alla fall. Ja, hoppas du kommer att fortsätta länge till, John Mellqvist. Dina ord behövs. Stort tack för att du kom med oss. Tack, Frida. Ja, tid.
tiden går fort när man har roligt, och det har man ju när man får lära sig nya saker. Och det tycker jag vi har gjort under den här lunchen. Eller vad säger du, Helena Kappen, som är tillbaka här nu igen? Ja, men verkligen. Jag har fått väldigt, väldigt mycket inspiration, måste jag säga. Och ska jag välja ut en sak som jag faktiskt ska ta med mig härifrån idag, så är det här med att göra en sak som ni inte har gjort på väldigt länge. Mm, Helene Barnekows superknep. Precis, den gillade jag. Ja. Fyll på med nyfikenhet och gör lite oväntade. Ja, precis. Ta det där oväntade mötet. Det var en av mina favoriter för mig också. Så gör du det också. Varför inte anta den utmaningen du som tittar? Ta ett oväntat möte, kanske den närmaste veckan. Varför inte? Och Helena, om man är sugen på mer, känner det här med Skill Up Sweden var ju hur bra som helst. Blir det nog mer Skill Up Sweden? Självklart. Ja. Håll utkik, säger jag. Det kommer komma massvis av spännande saker från Skill Up Sweden i framtiden. Ja, men det låter ju underbart. Och med de orden så vill vi såklart tacka alla våra talare som varit med oss idag. Tack Helena från Microsoft att ni överhuvudtaget gör det här. Och så ett stort tack till just dig som följer den här sändningen. Och glöm inte att dela med dig av dina bästa tips. Dela gärna på Skill Up Sweden. Då bidrar ju du också till att dela med dig av din kunskap till andra. Tack för att du tittade!